Albin Liljestrand, 3 år sedan sist på Galleri Bergman. Ja, 3 år sedan Glimt TV var jag och intervjuade, men jag ställde ut för 2 år sedan, början till 2020. Det tog ett tag innan vi fattade att det var, så, var 2 år sedan, början till 2020. Ja, nu är det 2022-utställning igen, så det blir tredje utställningen på Bergman. Och första av andra i år. Just det, det är en tvådelad utställning. Berätta mer om det. Mats fick en lucka i kalendern, punkt slut. Och fråga om jag skulle ställa ut. Det var ju redan planerat att jag skulle kunna ställa ut i höst. Men så vips så blev det en i februari också. Så jag tänkte, varför inte? Och sen ge de här utställningarna ett varsitt ansikte. Alltså ge dem ett varsitt tema, en varsin identitet, en varsin upplevelse för besökaren. Och om du skulle beskriva bilderna här, vad teknik och motiv, vad säger du? Nu är det jävligt svårt att svara alltså, i och med att jag måste, jag har liksom inte formulerat hur det här ser ut i stort, men alltså, den här utställningen är lite annorlunda på så sätt att den har en annan funktion än vad mina tidigare utställningar har haft. Den har en tanke bakom sig att tjäna besökaren. Att göra en tjänst åt den som går in här i att vad tavlorna är sig själva och visar den värld som de har att visa. Och den här gången är bilderna mer harmoniska i sitt stuk, mer lugna, vänliga nästan skulle jag kunna säga. Att det är lite mysig stämning här inne i år och avslappnande. Länsstorligt. Det bryter lite grann ifrån Klas-utställningen som var förra året. Som det skedde ju inte medvetet, men det blev ju en annorlunda utställning. Bilderna var nästan dassboks influerade i sin karaktär. Alltså det var, på något sätt var de ju ändå designade för att slå till besökaren på något sätt och få dem att fundera över varför. Men samtidigt så var de ju såklart tillgängliga. Allt det går ju inte att fladdra ut för mycket. Men den här utställningen är mer rakt på sak och det kan man se på väggen bakom mig här. Här försöker jag gå till botten med det mest basala i tillvaron. Att vad är det som händer här? En person målar tavlor och här ser vi den personen som målar sitter vid ett bord. Och här ser vi var målaren bor. Och där sker det. Och här har vi 2 stycken skolklasser, 2 grupper av människor, framtider som kommer att bli något. Alltså det är väldigt. Och här har vi en klunga får, eller söjar som vi kallar det, eller kallade det, vet kanske uppe i dalen. Så det är en liten sammandrabbning där mellan 2 olika klungor av, här har vi en grupp får och där är en grupp får. Alltså, men det var en grej jag kom att tänka på nu. Det är en sak, en kan gå närmare och kolla på relationerna mellan målningar på olika ställen i utställningen och se mönster däremellan. Så en kan liksom se utställningen mikro, en kan se den makro. Och det jag gjorde i början av samtalet var väl lite att se det makro. För det är makroperspektiv och se det högt uppifrån. Som en kameraman. Men att se att mikro kan också vara en idé. Det kan vara att gå in i en bild och tala med den. För den är. Och den är sig själv.
och den är inget annat än det den är, och så tycker jag att det är något som utställningen utstrålar för mig i alla fall, att den bjuder in den inbjudna att vara sig själv och tillåta sig själv och känna det den känner och vara aggressiv om den är aggressiv, vara glad om den är glad, behöver inte sätta på sig och ska inte sätta på sig ett leende eller ett surt grin. Alltså, jag tycker att för mig skulle det vara härligt om det här, de här rummen är en sorts du får ställa en ny fråga, nu vet jag inte vad jag pratar om. Om man jämför med den sista utställningen så är det lite mer nedtonade, lite mer lugnare färger och lite sånt. Ja, det sa du det. Två sekunder, tre sekunder. Precis. Men att det är ju dialog som föds här. Liksom varje tal och konst är ju dialog idag. Just det. Det, mellan besökaren och tavlan. Och utan besökare, ingen tavla. Det får man inte glömma. Och det kommer bli andra bullar nästa utställning, då blir det ett annat koncept. Men för den här utställningen så är det är en väldigt mänsklig, en mänsklig utställning på så sätt att den, jag tycker den tar i beaktning vår mänsklighet och att vi som besökare också föder konsten i och med att vi ser den. Något så basalt som det vill jag lägga fokus på här. Och också på vad som är konst och vad som inte är konst. Och smak och tycke. Göra upp med snobbiga uppfattningar vissa i samhället kan ha om vad som är bra konst och inte bra konst. Ja. Och är det är alla nya bilder detta eller? Det mesta är nytt. Ja. Så du har inte fått någon respons från publiken än? Nej, det kommer väl in någon här då och då rullar in och kollar. Och så det är, men annars är det ska väl vara öppet på Galleri Bergman för vem som helst. Alltså, dörren är väl... Ja. Men imorgon öppnar det ju och då väljer det in 12 personer i coronatider och då blir det bam och samma playa med 12 pers liksom. Precis. Så det, och på tal om coronatider och restriktioner så får man säga en resa på den här utställningen. När du går in i nästa rum så får du motiv ifrån utlandet, ifrån Frankrike, ifrån Mellanöstern, ifrån Sovjetunionen. Får du dig en pina colada på Kolahalvön. Och här i detta rum är vi i Skandinavien exklusivt, bara i Skandinavien, Sverige till och med kanske bara, men i nästa rum så, och det är ju en liten söt vägvisare, vad man ska säga, på det här trycket många känner, tror jag, av att vilja röra sig nu när det är så drygt med viruset. Så. Precis, precis. Vad har folk för uppfattning om dina bilder? Vad säger de till dig när du har utställningar? Jag hoppas att den... Alltså det är väl klart, det är ju självklart är det ju att tavlorna talar till dem och de är fina, men jag hoppas verkligen att reaktionerna kommer bli mer blandade i framtiden, att de är, reaktionen inte är en slentrian, att den inte är samma och statisk, utan att den blir lite mer beroende på vad tavlan i sig vill uttrycka eller utställningen vill uttrycka. Men det har ju varit upp till mig och jag har inte lagt något större krut på det för, men nu har jag börjat och vill ta det hela steget längre och se vad jag kan göra mer än att måla tavlorna och mer ta i beaktning hela paketet som är galleriet här och se, börja experimentera med människor lite. Du vill bredda dig lite grann helt enkelt. Ja, verkligen.
Och hur känns det då imorgon att få, ja, nu är det ju coronatider, men hur känns det att få utställning så här och folk kommer och tittar? Lite sådär skitnödigt är det ju, i och med att men nästa vecka släpper ju restriktionerna i Sverige. Det har det väl redan gjort i grannländerna, och jag vet. Så nästa vecka får vi väl några dagar med arty party här, men alltså, jag är ju inte direkt en människa, så jag bryr mig väl inte något större om det. Jag tycker det är ganska skönt att det är lugnt. Speciellt på den här utställningen som är lugn i sin karaktär. Jag känner när det är tyst i den här lokalen, när det liksom ekar som inuti en katedral, så är det liksom som det ska vara. Man hör liksom vinden och dammen samlas i hörnen. Liksom. Det blir en helt annan grej. Men sen får ju vänta sig att när utställningen sker så kommer verken också att förändras. Nu ser vi dem på ett annat sätt. Men, vad var vi? Jag ser fram emot morgondagen, för imorgon är det väl fredag. Det är fredag imorgon. Och klockan 5 är det vernissage. Så då får grisarna röra sig ut och in via ingången, och sen får de gå ut i andra rummet. Alltså det är ju en bra lösning på detta, så slipper vi krascha in i varann. Så det blir en specialare.